Dios les bendiga, mis queridos hermanos. Gud välsigna er, mina kära bröder. Estamos, creo, con el mismo sentir con Daniel. Och jag tror att vi alla har samma känsla som vår broder Daniel. En el sentido en que todos estamos atravesando momentos difíciles. Om att vi alla passerar svåra tider eller bekymmer. En el aspecto quizás de salud. Och i aspekter som hälsa. Quizás el trabajo. Det kanske är till och med jobb om man har mycket av det. Quizás la familia. Det kanske är någonting med familjen. Todos venimos con algún problema. Vi kommer alla med en eller annat bekymmer. Con alguna prueba. Vi kanske har några prov. Några prövningar. Y eso es importante ver qué dice la palabra acerca de esto. Och det är viktigt att se i Guds ord angående detta. Vad står det? Y hoy nos vamos a centrar en ver un caso en especial. Och idag så ska vi se på ett särskilt exempel. Ett fall. Särskilt fall. De un creyente. Om en troende. De alguien que se dedicó a llevar el evangelio. Om någon som tog sig tiden som delade ut evangeliet. Y estoy hablando de Pablo. Och jag talade om Paulus. Si vamos a Hechos 17. Om vi går till Apostlagärningarna kapitel 27. Hechos 27. Hechos 27. Om Apostlagärningarna kapitel 27. Viene un título en nuestra Biblia que dice Pablo es enviado a Roma. Och som titel så står det Paulus skickas till Rom. Y el viaje de Pablo es bastante complicado. Och den här resan är väldigt komplicerad. Y cuando yo estudiaba el capítulo veía un montón de nombres, un montón de ciudades. Och då jag läste det här, då jag studerade det här så såg jag många namn och många städer. Un montón de palabras que pertenecen a aquellos que trabajan como marineros. Och det är många ord som de använder som sjömännen använder. Así que de toda esta situación vamos a poder aprender algo para nuestra vida. De todo esto vamos a aprender och av allt det här så kommer vi ta och lära oss några ting i våra liv. De alguien que conocía al Señor que era Pablo. Och av någon som kände till Herren, som var med Herren, som Paulus. Si nos vamos a versículo 22 al 25. Om vi går till verserna 22 till 25. 22 till 25. Dice así la palabra del Señor: pero ahora os exhorto a tener buen ánimo, pues no habrá ninguna pérdida de vida entre vosotros, sino solamente de la nave. Porque esta noche ha estado conmigo el ángel de Dios, de quien soy y a quien sirvo, diciendo: Pablo, no temas, es necesario que comparezcas ante César. Y he aquí, Dios te ha concedido todos los que navegan contigo. Por tanto, oh varones, tened buen ánimo, porque yo confío en Dios, que será así como se me ha dicho. Och då står det då i Herrens namn: men nu uppmanar jag er att vara vid gott mod. Inga liv ska gå förlorade, bara skeppet. I natt kom nämligen en ängel till mig från den Gud som jag tillhör och som jag tjänar. Och han sade: var inte rädd, Paulus. Du ska stå inför kejsaren, och alla som är med dig ombord har Gud skänkt dig. Var därför vid gott mod. Jag litar på Gud. Det blir som han har sagt mig. Padre eterno, en este momento, Señor, que estamos estudiando tu palabra, seas tú quien abra nuestro entendimiento, Señor, que abra nuestros corazones, Señor, y que todo aquello que yo vaya a expresar sea tu palabra viva, Señor, que no sea nada de idea del mundo, Señor, que sea solo tú, Señor, formándonos, moldeándonos, Señor, para la perfección hacia Cristo, Señor. Te rogamos mucho, Señor, por este lugar, Señor, para que protejas, Señor,
de cualquier confusión del enemigo, Señor, y que podamos dedicar nuestra mente, nuestro corazón, todo nuestro espíritu, Señor, a entender tu palabra, Señor, a vivirla según tu palabra, Señor. Porque tu palabra es como bálsamo, Señor, como lámpara para guiarnos en los momentos más difíciles, más oscuros, Señor. Te rogamos mucho, Señor, por este momento, Señor, que tú seas el que nos guíe, nos enseñe y nos proteja, Señor, de cualquier cosa. Te rogamos mucho, Padre, te lo pedimos todo esto en nombre de nuestro amado Señor Jesús. Asimismo, también te pedimos por aquellos que están viendo, Señor, esta grabación, Señor, por el internet, que ellos también puedan, Señor, ser tocados por tu palabra, Señor, puedan conocer más de ti, Señor, que no se pierdan, Señor, tu gran amor es para el mundo, Señor, que enviaste a tu Hijo, Señor, para morir por los pecados de cada uno de nosotros, Señor, que ellos también te puedan reconocer, que tengan esa esperanza, Señor, de vivir al lado tuyo por la eternidad, como dice tu palabra, no solo en este momento en la vida, sino que va a ser para toda la vida, para toda la eternidad, Señor. Te rogamos mucho por estas personas, Señor, porque prepares corazones, Señor, que abras mentes, Señor, que puedan ellos entender, Señor, que puedas derramar ese espíritu en corazones de piedra, Señor, que sean corazones de carne y que puedan entender del mensaje de Cristo, Señor, de una salvación para todos y una fe, Señor, hacia Él, Señor, que lo puedan mirar, como decían los coros, Señor, que puedan con una mirada de amor, Señor, con una mirada de fe, Señor, alcanzarte, Señor. Te rogamos mucho por todas las personas que escuchen esta grabación, que vean esta grabación. Lo hacemos todo, Señor, para la gloria tuya, Señor, no es nada para nuestra gloria. Nosotros solo somos tus siervos, Padre, y queremos llevar tu mensaje, Señor. Tú tienes esta tarea, Señor, que nos has dejado ahí antes de regresar a la presencia del Padre, Señor Jesucristo. Nos dijiste que lleváramos el Evangelio a todas las naciones, Señor, a predicarles, Señor. Solo hacemos eso, cumplimos nuestro encargo de parte tuya, Señor. Te agradecemos todo esto, te lo pedimos en nombre de nuestro amado Señor Jesús. Amén. Aquí vimos que decía que el ángel del Dios al que sirve le había dado un mensaje de que esta persona, Pablo, iba a llegar vivo y salvo a otro lugar. Och här står det då, som vi såg då, att ingen ängel kom från, så som Paulus säger, från den guden och han som Paulus tjänar, kom en ängel till honom. Pero si lo leemos solo esta porción, no vamos a entender un poco el trasfondo de todo lo que está viviendo Pablo. Och om vi läser bara de här verserna, det som vi läste nyss, så kommer vi inte få hela bakgrunden och få veta av allting som skedde. Para eso es necesario que leamos todo el capítulo 27, 44 versículos. Och för att veta av allt det här så är vi tvungna att läsa hela kapitel 27, som är 40 verser. Y dentro de todo este capítulo vemos la dificultad que Pablo sufrió y junto a las personas que iba junto con él. Och vi ser här i hela kapitlet, i hela kapitel 27, de problemen och bekymmer som uppstod på den här resan som skedde Paulus och de män som gick med honom. Para poder entender este capítulo, les decía que podíamos ver un mapa para ver en qué lugares estuvo y cómo fue la situación. Och man kan ta med hjälp av en karta se vart det här var, vart han reste med båten. Yo les animo en casa que lean todo el capítulo, pero ahora vamos a tomar solo algunos de los lugares para entender. Jag uppmanar er att ta och läsa hela kapitlet hemma så att ni förstår av det, men vi ska bara ta en del av det här just nu. Para entender la situación que Pablo estaba sufriendo en ese momento. Och vi ska då se då få en liten blick på hur problemet var, hur många saker som uppstod under den här resan. Y aquí vemos un mapa. Och här ser vi då en karta. Un mapa aquí para que lo podamos ver los dos. Todo empieza en lo vemos, dice en Cesarea. Och allt den här resan började då från Cesarea här nere som vi ser. En Hechos 25, 1 al 2 se ve ahí que Pablo se encuentra en la ciudad de Cesarea.
Och i Apostlagärningarna kapitel 25 så står det där, och då Paulus är i Caesarea. Y pues ese es el punto de partida de Pablo. Och här är då starten från vart han reser ifrån, vart han börjat resa ifrån. En Hechos 27:3 nos dice dónde fue. Después de estar desde Cesarea, ¿a dónde fue? Och sen så ser vi i Apostlagärningarna kapitel 23 vers 3 att då han 27 vers 3. Y lo leemos y dice: al otro día llegamos a Sidón y Julio, tratando humanamente a Pablo, le permitió que fuese a los amigos para ser atendido por ellos. Och då står det följande: dagen därpå gick vi in till Sidon. Julius behandlade Paulus väl och lät honom gå till sina vänner för att få vad han behövde. Entonces después de un día fue desde ahí, desde Cesarea hasta Sidón. Och då åkte han från Caesarea till Sidon. Y aquí dice que había tardado al otro día, entonces eso significa que pasó un día ya de viaje. Och här står det vart vi läste nyss att dagen därpå, vilket vill säga att det tog en dag att åka därifrån till Sidon. Y después, ¿dónde va? Och sen vart far han då? Nos vamos a este otro punto. Si se fijan, es una buena distancia, ¿no? Och om ni ser den här långa vägen, den här gröna efter Sidon, så går den till Mira. Y pues leemos versículos de 4 y 5 para poder entender bien esto. Och för att förstå bättre det här så ska vi läsa då vers 4 och 5, kapitel 27. Y haciéndonos a la vela desde allí navegamos a Sotavento de Chipre, porque los vientos eran contrarios. Versículo 5. Habiendo atravesado el mar frente a Cilicia y Panfilia, arribamos a Myra, ciudad de Licia. Och då står det: när vi lagt ut därifrån seglade vi i lä av Cypern, eftersom vi hade motvind, och efter att ha gått över öppna havet utanför Kliken och Pafylien kom vi till Myra i Lyken. Y aquí vemos, no, desde Sidón hasta esa ciudad. Och vi ser då från Sidon till Myra. Hasta Mira. Y ahí vemos que pasaron frente de Chipre, como dice la palabra. Och så som det står i Guds ord så gick de runt Cypern. Så gick de runt Cypern, så vi ser här vid den gröna vägen. Y ahí está la ciudad de Lidia, como dice ahí. Perdón, Licia. Sí, está la ciudad de Licia. No, Cilicia. Perdón, Cilicia. Jo. Och då ser vi då att här går Perdón, Licia, ahí está. Arribamos a Myra en la ciudad de Licia. Entonces ahí está Myra y esta es la ciudad de Licia. Och sen så ser vi att från Myra så åker han då till Versículo 5. Till Lykien. Muchos nombres, ¿no? Det är många namn här. Y pues de ahí dice que fueron hasta... Continuamos la lectura. Och om vi fortsätter att läsa. Dice: y habiendo llegado el centurión una nave alejandrina en el versículo 6, que zarpaba para Italia, nos embarcó en ella. 7. Navegando muchos días despacio y llegando a duras penas frente a Gnido o Gnido, porque nos impedía el viento, navegamos a Sotavento de Creta frente a Salmón. Och då står det då i vers 67, står det: där fick officeren ta på ett fartyg från Alexandria som skulle till Italien och satte oss ombord på den. Under åtskilliga dagar gick seglatsen långsamt, och när vi omsider nått i höjd med Knidos och vinden fortfarande låg emot oss, gick vi in i lä av Kreta vid Salmona. Ahí está la ciudad de Salmón, a frente de Gnido o Genido. Och vi ser då här vägen från Salmon till Gnido. Y después, ¿qué más dice? Después fue un viaje hasta... Och sen vad mer står det? Då gick de ännu en väg.
Y dice, y costeándola con dificultad llegamos a un lugar que se llamaba Buenos Puertos, cerca del cual estaba la ciudad de Lasea. Och då står det, längs kusten lyckades vi så småningom ta oss fram till en plats i närheten av staden Lasaya som hette Goda hamnarna. Ahí vemos la ciudad que han ido bordeando, dice, ¿no? Och här ser vi då staden som de gick och bordade då. Bordeando Creta y llegaron a esta ciudad. Från Kreta till den här staden. Y después vamos a leer en Hechos 27:16 que llegan a otro lugar. Och sen och i Apostlagärningarna 27:16 så står det att de kommit in ännu en plats. Pero para llegar a ese lugar ocurre algo. Vamos a leer a detalle qué pasó. Men för att komma till den platsen så skulle det ske någonting. Vi ska ta och läsa och se vad som hände. Si nos quedamos ahí en el versículo, perdón, en el capítulo 27, el versículo 13. I Apostlagärningarna kapitel 27, vers 13 är det. Viene un título en español, no sé si en sueco, pero aquí en español dice La tempestad en el mar. Och det står på spanska versionen så står det som titel storm, en storm i sjön så sker då. Y dice así, y soplando una brisa del sur, pareciéndoles que ya tenían lo que deseaban, levaron anclas e iban costeando Creta. Pero no mucho después dio contra la nave un viento huracanado llamado Euroclidón. Y siendo arrebatada la nave y no pudiendo poner proa al viento, nos abandonamos a él y nos dejamos llevar. Habiendo corrido a sotavento de una pequeña isla llamada Clauda, con dificultad pudimos recoger el esquife. Och då står det från 13 till 16. När en sydlig bris blåste upp menade det att det kunde genomföra sin plan. Det lättnade ankar och följde Kretas kust. Men det dröjde inte längre förrän en våldsam storm, den som kallade Nordosten, svepte ner från land. Fartyget fångades av den och kunde inte hålla upp mot vinden, utan vi föll av och länsade för den. Vi kom i lä av en liten ö som hette Kauda och lyckades där med nöd och näpe bärga skeppsbrotten. ¿Dónde querían ir ellos? Vemos en el versículo 12. Men vart ville de här fara? Om vi ser i vers 12. Y siendo incómodo el puerto para invernar, la mayoría acordó zarpar también de allí por si pudiese arribar a Fenice, puerto de Creta que mira al noroeste y sudeste, e invernar allí. Och då står det vers 12. Eftersom platsen var olämplig som vinterhamn röstade flertalet för att man skulle segla därifrån och försöka nå fram till Phoenix och ligga där över vintern. Det är en hamn på Kreta som är öppen mot sydväst och nordväst. Entonces podíamos entender que partieron de acá, querían llegar a Fenice. Och då kan vi ta och konstatera, då kan vi se att de från Goda hamnarna så ville de åka till Fenicen. Pero les agarró un viento huracanado, dice, llamado Euroclidón. Och men vi ser då här att det sker att en storm kommer över dem, en storm som kallades Nordosten. Y el plan de ellos les hizo desviar hasta otra isla. Och den planen gick då inte som förväntat och då fick de åka till Clauda. Clauda en español. Y dice que podemos recoger el esquife. Hay varios términos que pertenecen a la marina. Och vi säger här att det är många ord som kommer från sjöfolket som används av sjöfolk. Por ejemplo, leímos sotavento. Leímos en el 4. Navegamos a sotavento de Chipre, dice. 4. Y haciéndonos a la vela desde allí navegamos a sotavento de Chipre. Ett ord är som att segla i lä. Y el sotavento es navegar
con viento en contra. Alltså, och motvind då, också ett annat ord. Es ir en contra del viento. Jo, att segla mot vinden. Y aquí aparece otro término que decíamos en el versículo 16, a recoger el esquife. El esquife es esas pequeñas embarcaciones de salvación, las lanchas de salvación que le dicen. Pero si tienen una barca grande, tienen siempre unas pequeñas barcas, ¿no? Porque pues, donde empiezan a salir en caso de una emergencia. Entonces esos son los esquifes. Eso en el versículo 16 al final. Och ett annat ord är att bärga skeppsbråten. Det är då som Botes. ja, som livbåtar. Y después si vemos el versículo 18, Och så om vi går till vers 18. dice, pero siendo combatidos por una furiosa tempestad, al siguiente día empezaron a alijar. El 19, y el tercer día con nuestras propias manos arrojamos los aparejos de la nave. 20, y no apareciendo ni sol ni estrellas por muchos días y acosados por una tempestad no pequeña, ya habíamos perdido toda la esperanza de salvarnos. Och då står det i vers 18-20 så står det: då vi var svårt ansatta av stormen gjorde det sig nästa dag av med en del av lasten. Och på tredje dagen vräkte det med egna händer allt löst över bord. Varken sol eller stjärnor visade sig på flera dygn och stormen låg hårt på. Till slut förlorade vi allt hopp om räddning. Entonces estamos acá, Hechos 27-18. Salieron de Clauda y acá les agarró una tormenta. Och då ser vi här då att de var då här då vi efter Kauda så åkte de vid sjöss och stötte på den här stormen. En versículo 19 dice que habían arrojado los aparejos. Och här står det i vers 19 att det på tredje dagen vräkte det med egna händer allt löst över bord. Eran las cuerdas que servían para manejar la embarcación. Los aparejos. Aparejos, dice ahí 19. Al tercer día con nuestras propias manos arrojamos los aparejos de la nave. Ja, och de slängde över allt löst över bord då. Las cuerdas que estaban usando para manejarlas se habían botado. Allt det som fanns löst slängde de över bord. Y luego en el versículo 18 dice que, pero siendo combatidos por una furiosa tempestad al siguiente día, empezaron a alijar. Och det står i vers 18 också att då vi var svårt ansatta av stormen gjorde det sig nästa dag av med en del av lasten. Alijar. Bastante complicado. Cuando yo lo leí la primera vez, he tenido que leerla otra vez y otra vez. Alijar había sido botar las cosas que hacen peso en la embarcación. Och detta vill säga att de slängde ut saker och ting som kunde tynga ner båten. Entonces, ¿cuál es el punto? Tanto viaje que hemos visto desde aquí hasta acá. El punto es que lo que leímos al principio de la prédica es que ellos se encontraban acá. Och då, vart vi började predikan så såg vi då att vi läste då delen där de var här borta vid stormen. Muy cerca de una isla. Väldigt nära en ö. Pero alrededor no había nada. Men runt omkring så fanns inte mycket mer. Más que mar, todo alrededor era mar. Och förutom den där ön som var långt bort då, så var det bara hav. Y bueno, esto es un gráfico sencillo, pero suponemos que por la tormenta la embarcación ha tenido que ir para un lado, para otro. Entonces prácticamente se encontraba en este punto donde a su alrededor no había nada. Och efter det här då, det som skedde, så kom de då till den här punkten lite längre ut där de inte hade någonting alls runt omkring sig. Habían arrojado las cuerdas con las que manejaban la embarcación. Entonces, ¿cómo manejar la embarcación? ¿Cómo manejar la nave? Och de hade ju inte saker och ting så att de kunde ta och styra skeppet, så de hade svårt att navigera. Hur ska man kunna navigera utan de här det som behövs? Tormenta. Och med en storm. Y eso es lo que a veces a nosotros nos pasa. Och Nos sentimos ahí.
en medio de la nada. Många gånger så känner vi oss här i mitten, just mitt i stormen. Y todo lo que vemos a nuestro alrededor es tormenta y no hay nada más a nuestro alrededor. Och att det inte finns någonting runt omkring oss. Y cuando leímos en el principio, en el texto de versículo 22, Och som vi läste i början i kapitel 27, vers 22. les decía, ¿qué les decía? Pero ahora os exhorto a tener buen ánimo. Men nu uppmanar jag er att vara vid gott mod. ¿Cómo tener buen ánimo si no veo nada alrededor? El viento me está soplando en la cara, las olas me llevan por donde no veo ningún camino, no veo tierra alrededor. Pero aún así les dice, tengan buen ánimo. Hur kan man vara vid gott mod om man är mitt i den här kaoset, kan man tycka. Då det inte finns några öar eller något land runt omkring så långt ögat kan nå. Och som där de inte ens kan navigera och man har med stormen bak i sig. Y no les dice una vez, les dice dos veces. Leemos en el versículo 25. Och det står inte bara en gång det här att vara vid gott mod. Det står 2 gånger. Vi ska läsa den andra versen. Les dice, por tanto, oh varones, tened buen ánimo. Och det står då, var därför vid gott mod. Y a veces nos falta tener ese carácter de Pablo en decir, ten ánimo. Ibland så saknar vi den här egenskapen att vara vid gott mod, som Paulus. Y la palabra griega donde dice buen ánimo, och där vart det står i grekiskan, på grekiska, i gott mod betyder, significa alegrarse. Det betyder att vara glad, att glädja sig. Pues una situación bien difícil para alegrarse. Och man kan tycka att det är en väldigt svår situation att glädja sig då man är mitt här, ute ingenstans. Y como vimos, les dice dos veces alégrense. Och vi ser här att Paulus säger då 2 gånger att var vid gott mod. Pero en el versículo 25 hay algo muy bonito. Men i vers 25 så står det någonting väldigt vackert. Después de que les dice 2 veces ten ánimo, les dice, porque yo confío en Dios que será así como se me ha dicho. Och då står det då, var därför vid gott mod, jag litar på Gud. Det som blir som han har sagt mig. Det blir som han har sagt mig. En el versículo que habíamos leído acerca del ángel, ¿qué es lo que le había dicho el ángel? Och angående ängeln då, vad var det som ängeln hade sagt till honom? En el versículo 24 habíamos leído. I vers 24 så läste vi om det. Le decía Pablo, no temas, es necesario que comparezcas ante César, y he aquí, Dios te ha concedido todos los que navegan contigo. Och då står det, han sa dem, var inte rädd Paulus, du ska stå inför kejsaren, och alla som är med dig ombord har Gud skänkt dig. Todos, dice ahí. Här står det att alla dem. Y él confiaba en aquello. Och han litade på det. Pese a que no había nada alrededor para darle un sentido de confianza. Pese a que no había nada alrededor, él seguía con esa confianza. Fastän det inte fanns någonting som gav han mod eller hoppet om det, så var ändå han Paulus vid gott mod. Porque Dios le había dicho. Och detta för att Gud hade sagt honom. Estaba tranquilo él. Estaba diciendo, ánimo, ánimo 2 veces. Alégrense. Han var lugn. Han sa, var vid gott mod 2 gånger också. Si vemos el versículo 26, dice, con todo es necesario que demos en alguna isla. Och då står det i vers 26. Men vi kommer att drivas i land på någon ö. Estaba la promesa de que iban a llegar vivos y además él sabía que podían llegar a una isla. Och han hade ju löftet om att han skulle nå sin destination, och han hade tron på att de skulle komma in och ö. Este tiempo de aquí nada fácil, porque solo se cree una promesa,
Pero aquí en Hechos 28:1 vemos que sí llegan a la isla que está mencionada aquí en el 27:26 que hemos leído. Que dice 28:1, dice, estando ya a salvo, supimos que la isla se llamaba Malta. Ahí está la isla de Malta. Och de var ju här långt utanför där inte någonting skedde med, där de inte står någonting om det. Men om vi går till 28:1. och vi läser 28:1 så ser vi då att de kommer till en ö. När vi var i säkerhet fick vi veta att ön hette Malta. Él sabía que iban a llegar a Malta, confiaba en la palabra del Señor. Han litade på Herrens ord. Han visste att han skulle komma till ön. No se fijaba en lo que había alrededor. Han brydde sig inte om det som fanns runt omkring honom. Alrededor había oscuridad, había vientos huracanados, había agua quizás ahí golpeando a la barca, moviéndola de un lado al otro, pero él no, tranquilo, vamos a llegar a la isla porque el Señor me lo dijo. Och Paulus, han hade ju tro och hoppet om att han skulle komma till en ö då, så som Gud hade sagt. Och han brydde sig inte om det som fanns runt omkring. Han var mitt ute i sjön här och i havet, och han hade ingenstans att gå. De hade vatten som gungade omkring i båten, och nej, men han var vid gott mod. La promesa era para todos. Den här löftet var till alla också. Dios había bendecido a Pablo y a todos los que estaban con él. Gud hade välsignat i Paulus och alla de andra som var i skeppet. Y podríamos pensar que tal vez eran 10 personas las que estaban alrededor de Pablo, ya tal vez 20. Och vi kanske kan tänka oss att det var kanske 10 eller 20 personer där. Y me dio mucha alegría y realmente es la palabra del Señor tan preciosa cuando veo en el versículo 37 del capítulo 27 del que leímos. Och det glädjer mig att då jag läste då ur kapitel 27 vers 37. Si leemos, dice Hechos 27:37, dice, y éramos todas las personas en la nave 276 personas. 37. Ja. I Apostlagärningarna kapitel 23 och vers 37 står det då: allt som allt var vi 276 personer ombord. A través de Pablo, Dios estaba bendiciendo a otras 276 personas, o 275 si contamos a Pablo. Förutom Paulus så hade Gud välsignat 276 personer till. 275 personas que quizás pensaban que iban a morir. 276 personer som kanske trodde att de skulle dö. Quizás muchos de ellos diciéndole ahí al oído de Pablo, no, estamos en medio de la nada, vamos a morir. Det fanns säkert många som trodde att nej, då de hörde på Paulus att nej, vi kommer att dö här. Y él tranquilo, tened ánimo, alégrense. Men Paulus, han var lugn och han sa då, var vid gott mod. Y ahí vemos algo interesante, que Dios no quita esa tempestad, más bien la mantiene. Och här ser vi något väldigt intressant, och vi ser då att Gud inte tar bort den här stormen. Dios dio la promesa de que los iba a mantener vivo, pese a la tormenta. Gud sa till honom till Paulus att de skulle klara sig den resan trots stormen. Él confiaba en la palabra de Dios, no confiaba en lo que veía. Siempre es algo impresionante ver esa actitud de Pablo. Och vi ser då här att han var lugn då, att han sa var vid gott mod. Paulus, fastän omgivningen kanske sa nej, så var han vid gott mod. Y esa debería ser la actitud de todo creyente, más confía en la palabra del Señor que lo que vemos a nuestro alrededor, por más difícil que sea la tormenta, no hay nada a nuestro alrededor, todo oscuro. Och så här bör då vi vara. De troende bör också vara så här, att fastän allting säger nej, fastän omgivningen vill ta ner på en, så bör vi vara så här som Paulus. No perdamos Hechos 27, póngale una marca ahí, vamos a seguir estudiando, pero vamos a leer de nuevo el versículo que Daniel mencionó esta mañana, Romanos 8:28. Och tappa inte bort Apostlagärningarna kapitel 27. Vi ska återkomma till det, men vi ska gå och läsa en vers som Daniel läste då tidigare.
Romanos 8:28. Romarbrevet 8:28. Es el mismo Pablo que había escrito una carta a los romanos. Och här var det då ett brev som Paulus hade skrivit till romarna. El mismo Pablo que estaba ahí en Hechos 27 sufriendo toda esa tormenta con 275 personas alrededor, sin ninguna esperanza de tierra alrededor, es el mismo que está escribiendo en Romanos 8. Den samma personen som var i den där stormen med de här 276 personerna, det var han själv, han som skrev Romarbrevet. Y él conocía muy bien de aquellos que aman al Señor. ¿Qué ocurre? Dice ahí en el versículo. Och han vet då av Gud, och vi ska då läsa av det här och se vad som står. Dice Romanos 8:28, y sabemos que a los que aman a Dios todas las cosas les ayudan a bien. Och då står det i Romarbrevet kapitel 8, vers 28: vi vet att Gud på allt sätt hjälper dem som älskar honom att nå det goda, det som han har kallat efter sin plan. Aquí dice todas las cosas ayudan a bien, todo. Här står det att allting kommer Gud att hjälpa. Y pues Pablo entendía muy bien que pese a que había una tormenta, eso le iba a ayudar igual a él. Och Paulus visste väl det här om att fastän de var i den här stormen så skulle Gud ta och hjälpa dem. Y eso nosotros nos falta ver muchas veces. Och det här är någonting som vi oftast brister på. Que la tormenta que estamos viviendo en este momento en persona es algo que nos va a ayudar para bien. Que la tormenta que ahora estamos viviendo cada uno en persona, personalmente, eso nos va a ayudar para bien. Och att alla de här personliga stormarna som sker i våra liv, det kommer att vara för goda. Y es que no vemos con ojos espirituales, vemos con nuestros ojos naturales y vemos solo el problema, vemos la angustia, vemos la preocupación. Pero ahí está la palabra del Señor, todas las cosas, todo, sea algo bueno, sea algo malo, pero todo dice ahí. Och eftersom att vi ser med våra världsliga ögon, med våra ögon då, och inte våra andliga ögon, så ser vi bara problemen och bekymren och det som tar ner på oss. Men här står det i Guds ord. Där står det. Y Pablo sale con tened ánimo, alégrense. Och Paulus säger då till de här personerna att var vid gott mod. Y pues alguna vez yo he escuchado los cristianos son optimistas. Och los cristianos son och optimistas. jag har hört många gånger att de kristna är optimister. Porque están diciendo así a las personas, ten ánimo, ten buen ánimo, como lo hizo Pablo. Och detta är just för att de säger då, var vid gott mod, så som Paulus säger. Y pues yo inmediatamente les diría, yo no soy optimista. Och om de hade sagt det till mig så hade jag direkt sagt att jag är inte optimist. Porque si uno busca la palabra optimismo en el diccionario, För att om man söker ordet optimist i ordboken, vad det betyder. ¿Qué dice, por ejemplo, la Real Academia de la Lengua Española, que es el diccionario que se usa en España y en toda habla de España, o del español de Latinoamérica, por ejemplo? Okej, men vad står det då i den här spanska ordlistan som de har då? Vad står det om optimist? Vad är optimist? Dice que es una tendencia a ver y juzgar las cosas en su aspecto más favorable. Och det är den tendensen av att se och döma saker och ting som más favorable, ännu bättre än vad det är. Es una tendencia a decir, todo va bien. Det är en tendens av att säga alltid, ja, allting kommer gå bra. Y pues una persona se engaña porque es una alegría superficial e hipócrita, sin fundamento. Och men folket, de som är så här, de lurar sig själva. Det här är en påhittad glädje, en påhittad glädje, inget verkligt. El cristiano tiene buen ánimo porque confía en las promesas de Dios. Men en kristen, han har gott mod för att han litar på Herrens ord. Ese es el fundamento porque piensa que va a ir bien las cosas. No es porque me alegro porque algún rato me va a ir bien. No, porque confía en el Señor.
Och den troende, han är inte så som att jo, jag är glad för att när som helst kommer någonting gott att ske. Nej, det är för att han litar på Guds ord. Y todas estas promesas que uno puede encontrar en la palabra del Señor nos dan una esperanza. Och alla de här alla de löften som finns i Guds ord, det ger oss hopp. Hechos 27, que estábamos leyendo, Apostlagärningarna kapitel 27, där vart vi läste tidigare. en el versículo 20 nos decía: Så, och om vi läser vers 20 så står det: y no apareciendo ni sol ni estrellas por muchos días, y acosados por una tempestad no pequeña, ya habíamos perdido toda esperanza de salvarnos. Och då står det då: varken sol eller stjärnor visade sig på flera dygn, och stormen låg hårt på. Till slut förlorade vi allt hopp om räddning. Si no había sol en el día y no había estrellas en la noche, eso es sinónimo de oscuridad. Och om det inte fanns, här står det att det inte fanns, varken fanns sol eller stjärnor, så skulle det här vara ett totalmörker. Una situación oscura y además con tempestad, dice. Och det här var då Storm. ett mörker då med en storm då. ¿Y qué era lo que habían pensado ellos? Que habían perdido la esperanza de salvarse. Och vad tänkte då de då? Att de hade ju förlorat allt hopp. Y así es nuestros problemas muchas veces. Así de oscuro parece todo lo que está a nuestro alrededor. Och ibland så sker det att vi också tänker så, att mörkret är så stort så att vi förlorar hoppet. Y a veces no solo es un problema. A veces son varios problemas que nos golpean. Och ibland, och oftast är det inte bara att ett problem gör det här, men att flera olika problem och bekymmer orsakar det här. Como dice aquí, no solo había oscuridad, también aparte había tormenta y no pequeña. Och här står det då att fast att de hade mörker och en storm, och inte en liten storm heller. Pero ahí está, las promesas de Dios para tener esa esperanza. Men där var det Guds ord som gav dem hoppet. Dios les había prometido salvación, no les había prometido quitar la tormenta. Gud hade tagit och lovat frälsningen, att de skulle klara sig, och inte att han skulle ta bort stormen. Y como había la promesa de salvación, och eftersom att den här löftet om räddningen var där, si vemos en Hechos el versículo 31, el Hechos 27 que estamos estudiando. Och om vi går till vers 31 och läser därifrån. Hechos 27, 31. Apostlagärningarna kapitel 27, vers 31. Samma kapitel, vers 31. Pero Pablo dijo al centurión y a los soldados: si estos no permanecen en la nave, vosotros no podéis salvaros. Då står det: då sade Paulus till officeren och soldaterna: om inte det där stannar kvar ombord, är ni förlorade. ¿Y eso a qué se debió? Vemos en el versículo 30. Dice: entonces los marineros procuraron huir de la nave, y echando el esquife al mar, aparentaban como que querían largar las anclas de proa. Och varför säger då Paulus det här? Om vi läser vers 27 så säger vi då står det, vers 30, då står det: sjömännen gjorde ett försök av att överge fartyget och fira ned skeppsbåten under förevändning att det skulle lägga ut ankare från fören. Que dice que los marineros procuraban huir de la nave. Här står det att sjömännen, de gjorde ett försök av att fly. Querían conseguir su salvación saliendo de la nave. De ville nå sin räddning genom att gå bort från skeppet. Y aprendimos que era esquife. Esquife era un bote salvavidas. Och vi såg här då att skeppsbåten var då som en livräddningsbåt, en livbåt. Entonces dice, los marineros procuraron huir de la nave echando esos botes salvavidas al mar. Och då säger vi här då att sjömännen, de ville ta ner den här båten då. Och de här båtarna för att fly. Querían conseguir su salvación por sus propios medios. De ville nå räddningen på sitt egna sätt.
sin permanecer en la nave. utan att stanna kvar i skeppet. Y si no permanecían en la nave, ya estaban fuera de la presencia de Pablo. Kan man säga. No estaban acompañados de Ja, Pablo. och om de hade varit iväg så hade de inte varit vid Paulus sida. ¿Por qué me concentro en aquello? Porque en el versículo 24 leímos: Och detta får mig att det här una explicación en el versículo 24. ja, och en förklaring till detta då finns det i vers 24 som vi läste. Dice, diciendo Pablo, no temas, es necesario que comparezcas ante César, y aquí Dios te ha concedido todos los que navegan contigo. Då säger då ängeln då, och då står det, och han sa det: var inte rädd, Paulus, du ska stå inför kejsaren, och allt som är med dig ombord har Gud skänkt dig. Todos aquellos que estaban en la nave con Pablo, esa era la promesa. Och den här löftet som de fick utav Gud, det var att allt det folket som och alla som är med dig ombord har Gud skänkt dig, står det här. Y a veces actuamos como los marineros por miedo a esa situación. Queremos tomar nuestras propias decisiones, nuestras propias soluciones. Ibland händer det så att vi tar våra egna medel och vill försöka nå räddningen på vårt egna sätt. Som sjömännen här. Queremos recurrir a un bote salvavidas. Vi vill springa till en livräddningsbåt. Pensamos que quizás con la ayuda de alguien Vi tror att kanske med hjälp av någon o con la ayuda de algo eller med hjälp av något podemos salir de esa tormenta. så kan vi komma ut ur den här stormen. No, dice, quédense en la nave junto a Pablo, confíen en el Señor. Men nej, här står det då, var kvar här i skeppet, lita på Herren och var med Paulus. Era la voluntad del Señor mantenerlos en esa nave. Det var Guds vilja att låta dem vara kvar på det här skeppet. Y esto nos enseña a no someternos a la voluntad del Señor. Och detta lär oss då att hålla oss i och göra Guds vilja. Tenemos que seguir las reglas que Él estableció. Vi måste ta och följa de reglerna som Herren har stoppat. Mantenernos fieles a la promesa del Señor. Att hålla oss fasta vid Guds ord. Si nos dijo que nos iba a salvar, mantenernos ahí firmes. Att hålla fast vid Guds löften, om nu han har sagt att vi ska vara kvar där. No hacer caso tal vez a algún amigo marinero que me diga, usa este otro camino de salvación. Och inte följa den andra sjömannen som säger att han kan en räddning ur den här situationen. Hagamos a la manera de Dios. Låt oss göra på Guds vis. Confiemos en Él. Lita på honom. Y veamos algo interesante también en el versículo 33. Och vi ser någonting väldigt intressant i vers 33. Dice, cuando comenzó a amanecer, Pablo exhortaba a todos que comiesen diciendo: este es el 14º día que veláis y que permanecéis en ayunas sin comer nada. Och då står det: innan det dagades uppmanade Paulus alla att äta. Nu har ni varit utan mat i 14 dagar och inte fått någon näring. 14º día, 14 días. Me imagino que han tenido que estar algo aquí por acá. Och de var vid sjöss i 14 dagar, och jag kan föreställa mig att de var ungefär här någonstans halvvägs eller något. Sin comer, dice, en ayunas. Här står det 14 dagar utan att äta någonting. Quizás con problemas de náuseas. Det kanske är på grund av sjösjuka. Ja, illamående. Tal vez mareos. Det kanske är 14 días, imagínense. Y de kanske varit yra eller y quizás mucho más fuerte por la tormenta. De kanske varit yra eller någonting sånt, för att båten gungar ju och inte lite heller. Permanecían en ayunas sin comer nada. Och de var i fastan här 14 dagar utan att äta någonting. Pensando en que iban a morir. De trodde att de skulle dö. Y pues con toda esa tensión no comieron. Och kanske med all den pressen, den där tanken, så åt de inget.
Y es que a veces nos pasa eso, que cuando estamos en momentos de prueba, Och det kan ske oss också. Det kan ske oss också att då under prövningar estamos con la presión, con el estrés, så har vi stress eller vi kanske är oroade. y no pasamos tiempo alimentándonos correctamente. Och vi går då det går då tid då vi inte livnär oss själva på rätt sätt. Pero no hablo de un pan común y corriente. Men jag talar inte om något bröd som vanligt bröd. Estoy hablando de nuestro pan espiritual. Jag talar om det andliga brödet. No estamos en tiempo de leer nuestra Biblia, no tenemos tiempo para orar. Vi kanske inte har tid till att läsa Bibeln eller ens be. Porque estamos más preocupados con el problema. För att för problemen för oss blir då större än det. Y pues aquí Pablo les anima a que coman. Men här säger då Paulus att de ska äta. Y eso también tiene que ser una llamada de atención para nosotros, que cuando estemos en problemas vayamos a comer. Och det här bör vara någonting som vi också ska ta i åtanke, att då vi är under prövningen så ska vi äta också. Y aquí también les dice que cuando fue eso, al amanecer. Och här står det också, när var det? Det var innan det dagnade. Dice cuando comenzó a amanecer, ahí tempranito. Det här står att det var då tidigt på morgonen. Así también nosotros deberíamos estar comiendo temprano nuestro pan espiritual. Och likt det här så bör vi också äta ur vårat bröd på morgonen. En leer su palabra, en alimentarse. Att läsa Guds ord och att livnära sig. Y eso siempre va junto a la oración. Och det här kommer alltid med bönen. Y si vemos en el versículo 34. Och om vi läser i vers 34. Le dice, por tanto, os ruego que comáis por vuestra salud, pues ni aun un cabello de la cabeza de ninguno de vosotros perecerá. Därför råder jag er att äta. Det behöver ni för att kunna klara er. Ingen av er ska nämligen mista så mycket som ett hårstrå, säger Paulus. Que podríamos entender, no deje de comer por su salud espiritual. Och detta vill då säga, sluta inte äta för ditt andliga liv. Y de este versículo aprendemos también algo. Och i den här versen så lär vi oss något mer också. Aquí vemos a un creyente que conocía del Señor. Och här ser vi då en person som trodde, som visste av Gud. Pablo sabía de lo poderoso que es el Señor. Paulus visste hur stor Gud var. Y pues él sabía que ni un cabello de la cabeza de ninguno de vosotros perecerá. Och han visste till och med att ingen av er ska nämligen mista så mycket som ett hårstrå. A diferencia de lo que vimos esta mañana, Pedro, ¿qué pasaba? Él se desesperó. Och så som vi såg på morgonen så såg vi att Petrus vart desperat. Han vart utan tro. Desperat, ja. Y es algo interesante porque Pedro tenía al lado al Señor. Och det här är någonting intressant för Petrus. Han hade Herren med sig. Y aún así pensó en que se iba a ahogar. Och han trodde att han skulle då ta och drunkna. Y aquí vemos todo lo opuesto. Pablo está diciendo, ni un cabello de tu cabeza de vosotros perecerá. Nada va a morir. Men här ser vi att Petrus, han visste att inte ens ett hårstrå ska ni mista. Es un gran contraste ver la presencia del Espíritu Santo. Och det är en stor skillnad på då man ser här den heliga anden i någon. Y pues alguien que conoce del Señor. Och för någon som känner till Herren. Debería estar con la actitud de Pablo. Så borde vara som Paulus. Con esa seguridad de que no perecerá. Med den säkerheten av att han inte kommer att förgöras. Y si seguimos leyendo los versículos 35 y 36. Och om vi fortsätter läsa verserna 35 och 36. Dice, y habiendo dicho esto, tomó el pan y dio gracias a Dios en presencia de todos, y partiéndolo, comenzó a comer. Entonces todos, teniendo ya mejor ánimo, comieron también. Sedan tog han ett bröd, tackade Gud inför dem, bröt det och började äta.
Och då repade alla mod och intog föda. Aquí vemos que el comer les da ánimo. Och här ser vi att äta ger dem mod. Y pues cuando uno está en estas tormentas, hemos visto que necesita comer. Och vi ser det här då att så som vi har sett, så då man är under prövningar eller problem, så är det bra att äta. Y aquí da qué pasó después de que comió. Och vad hände efter att han åt dem? Quedaron animados. Att de fick mod av det. La palabra es la fuente de nuestro ánimo y de nuestro aliento. Guds ord är våran källa till glädje. En Deuteronomio 8:3. Pero no perdamos Hechos 27. Vamos a seguir. Tappa inte bort apostlagärningar, vi ska återkomma. Men i femte Sí, el último. femte Moseboken kapitel 8 vers 3. Verso 3. Esto es cuando el pueblo de Israel estaba afligido. Och det här var då Guds folk Israel var då under lidelse. Afligido en el desierto. Då de led då i öknen. Una situación muy similar, no hay nada alrededor, es un desierto. Då de var i ungefär samma situation, då de var bara ute i öknen och inte hade någonting runt omkring sig. Comparado con esto en el mar, no hay nada alrededor tampoco. Och likadant så som här Paulus och sin resa, så hade de ingenting runt omkring sig. Es una situación similar. Det är en likadan situation. Deuteronomio 8:3 y dice: y te afligió y te hizo tener hambre y te sustentó con maná, comida que no conocías tú ni tus padres la habían conocido, para hacerte saber que no solo de pan vivirá el hombre, mas de todo lo que sale de la boca de Jehová vivirá el hombre. Och då står det då i femte Moseboken kapitel 8 vers 3. Ja, han tuktade dig och lät dig hungra, och han gav dig manna att äta. En mat som du förut inte visste om, och som inte heller dina fäder visste om, för att han skulle lära dig förstå att människan lever inte endast av bröd, utan att hon lever av allt det som utgår av Herrens mun. Mas de todo lo que sale de la boca de Jehová vivirá el hombre. Men av allt som utgår av Herrens mun lever man av. Y aquí tenemos todo lo que dijo Jehová. Och här har vi då allting som vår Herre har sagt, vad Jehova har sagt. Y ahí está, dice que viviremos. Här står det att vi kommer att leva. Si seguimos en Hechos 27, versículos 37 y 38. Om vi fortsätter i Apostlagärningarna, läser vers 27 och läser Apostlagärningarna kapitel 27, vers 37 till 38. Habíamos visto cuántas personas eran. Och vi såg då här hur många personer de var. Y dice 37-38. Y éramos todas las personas en la nave 276. Y ya satisfechos aligeraron la nave echando el trigo al mar. Och då står det här då: allt som allt var vi 276 personer ombord. Efter att ha ätit sig mätta vräktade spannmålslastarna i sjön för att göra fartyget lättare. Fíjense que el comer pan los dejó satisfechos. Här ser vi att äta brödet gjorde dem mätta. Y cuántas veces a nosotros nos deja llenos, como dice aquí, satisfechos. Cuando leemos la palabra del Señor nos llena, nos deja satisfechos. Och hur många gånger har vi känt så där att av att läsa Herrens ord så känner vi oss mätta. Y dice echaron el trigo al mar. Här står att de vräktade spannmålslastarna i sjön. Y había el sentimiento de vamos a ser salvados, confiamos en aquello, ya no necesitamos esto más. Och det här då visar att vi är mätta nu, vi kommer att klara oss och vi behöver inte det här mer. Y vemos en los versículos 39 del naufragio.
Och då ser vi vers 39. Y dice, cuando se hizo de día, no reconocían la tierra, pero veían una ensenada que tenía playa, en la cual acordaron varar si pudiesen la nave. Vad står det då? Vers 39. När det blev dag kände de inte igen landet, men de upptäckte en bukt med sandstrand där de tänkte att de skulle kunna sätta fartyget på land. Se hizo de día. Här står att det vart dag. Qué gran contraste. Antes estábamos en oscuridad. Och vilken stor skillnad det här är. Förut stod det att det var mörker. No había sol, no había estrellas. ¿Se acuerdan que leímos? Det fanns ingen sol, inga stjärnor, så som vi läste. Todo este tiempo en oscuridad. Hela den här vägen härifrån då, så var det mörker. Y ahora había opción a que pudieran ver una playa. Och här såg de då den här stranden. Y pues después de ser alimentados vieron la luz. Efter att de vart mättade så såg de ljuset. Y muchas veces eso nos pasa en nuestra vida. Och många gånger sker det här i våra liv. Después de que leemos la palabra estamos satisfechos y después incluso vemos la luz. Och många gånger så sker det att efter att vi blir mätta så ser vi då Herrens ljus. Y pues si vamos a Salmo 119, 105. Och om vi går till Psaltaren 119 och 105. Psaltaren kapitel 119 och vers 105. Un versículo muy bonito acerca de la palabra del Señor. En väldigt fin vers som är från Herren. Lámpara es a mis pies tu palabra y lumbrera a mi camino. Hay un corito también de ese versículo. Så står det då där. Då står det i Psaltaren 119 vers 105. Ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Y después vemos que del versículo 40 hasta el 44. Och så om vi går tillbaka till Apostlagärningarna så ser vi vers 40 till 44. Cortando pues las anclas, las dejaron en el mar, largando también las amarras del timón, e izando al viento la vela de proa, enfilaron hacia la playa. Pero dando en un lugar de 2 aguas, hicieron encallar la nave, y la proa hincada quedó inmóvil, y la popa se abría con la violencia del mar. Entonces los soldados acordaron matar a los presos, para que ninguno se fugase nadando. Pero el centurión, queriendo salvar a Pablo, les impidió este intento y mandó que los que pudiesen nadar se echasen los primeros y saliesen a tierra, y los demás parte en tablas, parte en cosas de la nave, y así aconteció que todos se salvaron saliendo a tierra. Och då står det i vers 40. Det släppte trosorna och lämnade ankarna i sjön. Samtidigt fällde de ner styrårorna, hissade förseglet för vinden och styrde in mot stranden. Men de gick på ett rev och rände upp med skeppet där, för en körde fast och stod orubbligt kvar. Men akten började brytas sönder av bränningarna. Soldaterna beslöt då att döda fångarna så att ingen skulle kunna simma i land och fly. Men officeren ville att rädda Paulus och hindra dem i deras avsikt. Han befallde att först skulle de simkunna hoppa i vatten och ta sig in i land och därefter de övriga. En del på plankor och andra med hjälp av folk från fartyget. Så lyckades alla rädda sig i land. Pablo era un preso ahí en la nave. Paulus var då en fånge i den här båten. Y fíjense que había la opción de que lo maten. Och lägg märke till att det fanns en risk av att de skulle döda dem. Imagínense, recorrió desde acá todo ese trayecto y pueden imaginarse que lo mataran ahí cerca de la playa. Och tänker hela den här resan som de får, och kan ni tänka er om det skulle ske att de dödar Paulus just innan de kom i land? El Señor usó al centurión.
Gud använder den här officeren. Ahí dice, pero el centurión, queriendo salvar a Pablo, les impidió el intento de matarlo. Men här står det i vers 43, men officeren ville rädda Paulus och hindra dem i deras avsikt. El Señor prometió que Pablo y todos los que estaban en la nave llegarían a salvarse. Gud hade lovat Paulus att de skulle komma i land, han och allt folket som var i skeppet. Aun cuando había esta última prueba y ya a punto de terminar. Fastän det här sista prövningen fanns kvar det här, så donde los soldados querían matar a los presos. Där soldaterna ville döda fångarna. Pero Dios cumplió su palabra, les dijo que iba a llegar Pablo a tierra. Så gjorde då Gud det som han hade lovat, att de skulle alla nå fram till land. Dios cumple su promesa. Gud tar och fyller sina löften. Dios es el mismo de ayer, hoy y siempre. Gud är densamma igår, idag och imorgon. Así es Dios, nos va a cuidar en las pruebas que tengamos. Så är Gud, han kommer att beskydda oss under alla prövningar. Pero de parte nuestra confiemos. Men vi måste då ta och lita på honom. Confiamos en que Él tiene el control. Att lita på att han har kontrollen. El mismo Pablo en Filipenses capítulo 4 dice que ha aprendido de todas estas pruebas. Och till och med Paulus själv säger i Filippebrevet att han har lärt sig ut av allt det här. Filipenses 4 versículos 11 al 13. Filippebrevet kapitel 4 vers 11. Ahí muestra su fundamento de lo que ha aprendido. Där visar då det mest fundamentala som han har lärt sig. El versículo 13 es un versículo que tantas veces lo hemos leído y nos fortalece. El versículo 13 nos alienta. Vers 13 är någonting som vi har läst väldigt många gånger. Som vi Si leemos desde el 11 al 13. Om vi läser från Filippebrevet kapitel 4 vers 11 till 13. Filipenses 4 versículos del 11 al 13 dice: No lo digo porque tenga escasez, pues he aprendido a contentarme, cualquiera que sea mi situación. Sé vivir humildemente y sé tener abundancia. En todo y por todo estoy enseñado. Así para estar saciado como para tener hambre, así para tener abundancia como para padecer necesidad. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Och då står det då: inte för att jag har lidit någon nöd. Jag har lärt mig att klara mig med det jag har. Jag kan leva fattigt och jag kan leva i överflöd. Jag har verkligen erfarenheten av allt. Att vara mätt och att hungra. Att leva i överflöd och att lida brist. Allt förmår jag genom Jesus som ger mig kraft. En versículo 11 dice, pues he aprendido. Och här står det i vers 11 då: jag har lärt mig. Dice en el versículo 12, por todo estoy enseñado. Och det står i vers 12, jag har verkligen erfarenhet av allt. Él sabía que aprendía a través de las pruebas. Han visste att han lärde sig utav prövningarna. Conocía del Señor. Han visste av Herren. Vivía tranquilo. Han levde lugnt. Jo. Uh-huh. Y pues nosotros también tenemos una promesa. Och vi har också ett löfte. Tanto para el creyente como para el no creyente. Ett löfte till både de troende och de icke-troende. Para el no creyente. För den icke-troende. Juan 5:24. Johannes 5:24. Es un versículo que muestra que Dios quiere salvar a todas las personas. En vers som visar att Herren vill rädda allt folk. Pero tiene que hacer lo que Dios quiere. Men de måste göra det som Herren vill. Juan 5:24 dice: de cierto os digo, el que oye mi palabra y cree al que me envió, tiene vida eterna, y no vendrá condenación, mas ha pasado de muerte a vida.
Sannerligen säger jag er, den som hört mitt ord och tror på honom som har sänt mig, han har evigt liv. Han faller inte under domen, utan har övergått från döden till livet. Era ahí Jesús hablando, Där talar Jesus. el que oye la palabra del Señor Den som tror på Herren y cree, dice. och tror. Ahí está la promesa para el no creyente. Tiene una oportunidad de tener vida eterna al lado del Señor. Här är ett löfte till de som inte är troende, att de som hör på Herrens ord, på Jesus ord och tror på Gud. Y la palabra también del Señor dice que esta persona tiene que arrepentirse, alejarse del pecado y tener fe en el Señor. Och det står också att de som kommer till tro måste omvända sig från sina synder, ångra sina synder och gå bort från dem. De eso se trata el que oye mi palabra. Och det är det handlar om, att höra på mitt ord, som Jesus säger. Y también hay una promesa para el creyente. Och det finns även ett löfte för den troende. Que Dios nos va a dar salvación. Att Herren kommer ge oss frälsningen. Como vimos acá, con toda esta dificultad, con Så- toda esta tempestad. Så som på i det här fallet, under alla de här problemen, bekymmer i den här hela resan. No esperemos una vida cómoda y sin tormentas. Låt oss inte förvänta oss ett liv utan bekymmer och utan prövningar. Porque más bien el Señor quiere que confiemos en Él. För att Herren vill att vi ska ta och lita på honom. Y de todo esto, de lo que hemos leído, Och utav allt det som vi har läst, yo creo que el Señor quiere que tengamos buen ánimo, och jag tror då att Herren vill att vi ska vara vid gott mod. que no olvidemos comer nuestro pan espiritual. Och att vi inte glömmer bort att ta och äta vårt andliga bröd. Todos los días, al amanecer, como dice ahí en la palabra. Dag för dag, vid morgonen, så som vi läste här. Y así como cuando ellos vieron luz, podamos ver esa luz en tanta dificultad, en tanto problema. Och likt som då de kunde se ljuset, så kan vi också ta och se det. Sigamos en nuestra vida de tormentas, de problemas, de pruebas, pero confiando siempre en el Señor. Låt oss då fortsätta i vårt liv med problem och bekymmer och stormar, men genom att lita på Herren. Pues eso quería compartirles, mis queridos hermanos. Och det var det jag ville dela med mig till er, kära bröder. Que Dios les bendiga y que siempre el Señor nos dé ánimo y nos mantenga firmes como Pablo. Må Gud välsigna er bröder, och låt oss då alltid vara fasta så som Paulus.